Hoppas jag hörs. Hej och välkomna. Jag heter Patrik Wallström och jobbar på .se. Jag följde lite grann i våras händelserna i Egypten. Det var i februari. Och undrade lite om samma situation kunde hända i Sverige. Det vill säga att de stängde av internet i Egypten rätt radikalt. Och den här grafen har nog alla sett vid det här laget. Det här är BGP-annonseringarna, tror jag, eller de antal prefix man kunde se annonseras från Egypten vid tillfället då, både innan och efter avstängningen. Så att det fanns helt enkelt ingen internet till och från Egypten alls under den här perioden i slutet av januari, i början av februari. Man har också lyckats sänka Estland vid olika typer av attacker. Det här var en denial of service-attack mot Estland. Och den föranleddes av att man flyttade en staty, eller ville flytta en staty, en rysk staty i Estland. Jag är lite oklar över varför det här var kontroversiellt, men ryssarna tyckte nog det. Så det var en massa folk som tyckte att Estland är dumma, så vi bråkade lite med dem. Så sänkte man i princip deras internet också. Man kan också stänga av internet genom att blockera en massa tjänster av olika slag. Vissa länder gillar att blockera olika typer av sociala medier för ja, någon slags censursyfte så att folk inte kan kommunicera fritt. Man kan också temporärt stänga ner delar av en infrastruktur för att förhindra att saker händer. I San Francisco i somras hände det när man var orolig för upplopp i tunnelbanan där. BART officials admit blocking call service to prevent protest, det vill säga man stängde av hela mobilsystemet och internet i tunnelbanan där för att förhindra att de som skulle protestera skulle kunna organisera sig. Efter kravallerna i London så pratade man också om olika typer av lokal nedstängning av vissa tjänster som BlackBerry Messenger och Twitter som då används för att organisera de här protesterna i London. Så det finns en massa olika sätt hur man stänger av internet. Man kan klippa kablarna, man kan stänga av routrarna som man gjorde i Egypten. Man kan göra denial of service-tjänster, attacker. Man kan ha störsändare för att störa ut mobilnät. Man kan ju spränga utrustning också, såklart. Men vem gör det här då? Jag tänkte vi skulle ta reda lite på det här under det här seminariet och också om varför man skulle vilja stänga av internet. Det finns ju massa olika syften. Jag tror att den vanligaste metoden att stänga av internet är ren klantighet. Alla som var här i morse vet ju att internet inte fungerade här till exempel. Och om det var klantighet eller bara dålig utrustning eller ett dåligt byggt nät, det vet jag inte. Men vi får se. Jag tänkte introducera vår första talare, Svante Nygren från MSB, som ska försöka förklara lite hur situationen ser ut. Jamen, tack så bra. En sån ska man ha också. Det låter bra. Ska vi se om vi får upp några små bilder här. Ja, stänga internet i Sverige. Varför det egentligen? Mig veterligen existerade ingen plan på att köpa in 11 000 bultsaxar och kalla ut manskap för att klippa kablarna. Det går ju helt emot idén med ett öppet samhälle av den modell som vi har idag. Det är ju snarare så att vi inom myndighetsvärlden jobbar hårt för att stärka robustheten i de här näten, telenäten och de näten som bär internet. Huvudsakligen sker det ju då via sektorsmyndigheten PTS, men även vi på MSB som har ett övergripande ansvar för beredskapen i det svenska samhället är ju givetvis engagerade i det här. Själv jobbar jag på enheten för samhällets informationssäkerhet vid MSB och jobbar som analytiker där och försöker alltså kartlägga hur står det till med informationssäkerhet i Sverige, och det inbegriper ju också då sådant som tillgänglighet. Först en bild som visar lite grann vad allt det här handlar om. Det här kan verka lite hökaktigt, vi går rakt på terrorismen här. Men lägg märke till den översta raden här. Internet
tillhandahåller tjänster till alla. Det är egentligen ett stort vägnät. Vi kan ju konstatera då att även busarna kan använda det här. Och även busarna är beroende av det här. Så där finns ju knappt något motiv att stänga av den här nyttigheten som vi alla kan använda. Där är citat hämtat då från en organisation som heter Organization for Security and Cooperation in Europe. Där man studerar sånt här. Och det här är allmänt känt i den här terrorismbranschen sedan 5-10 år tillbaks. Att de har blivit så beroende av det att de har inget intresse av att stänga av det. Nå, vad är det vi pratar om här? Och ni som varit med ett tag känner igen det här. Det är kända, vad heter det? Tidursdiagrammet alltså. Underliggande infrastruktur av väldigt många slag. Överliggande tjänster som kan vara av väldigt många slag. Och precis i mitten ligger det här kittet som hela den här konferensen handlar om. Internetlagret. Och två av de kritiska teknikerna här, det är BGP och DNS. Och det är väl därför som bland annat Curtis sitter här som hanterar sådant. Och Internetstiftelsen som står för den här konferensen har ju också väldigt tydlig roll när det gäller hantering av DNS-tjänster till exempel. Och gränsrotingen då, hopkopplingen av olika typer av nät. Att det här fungerar är ju oerhört väsentligt. Lyckligtvis har det byggts på ett robust sätt. Jag skulle vilja gå tillbaks till RFCR för att peka på det här. Vi har ett antal designprinciper som gjort att det här är ganska robust. Det här är en RFC som beskriver just designprinciper för internetarkitekturen. RFC 1958. Roligt nog så skriver de keep it simple. 5-8 år senare kommer de med en uppdaterad RFC och den är ytterligt komplicerad och tre gånger så lång, 34-39. Men det finns ett antal grundprinciper som har gjort det här robust redan från början på en teknisk nivå kan vi säga. Det här känner ni också igen. OSI-strukturen, 7 lager. Problemen brukar tekniker säga dyker upp när man lägger på det 8:e ekonomiska lagret och det 9:e politiska lagret då. Och det är väl här när man ser att internet växer och det kommer in väldigt många olika typer av användare och även busar. Så man vill kunna skapa lite ordning. I viss mån så behöver vi jaga bus på internet. Så det kan behövas en viss mån av ordning. Men här kommer då kanske ambitionen också in att kunna spärra vissa funktioner. Lyckligtvis befinner vi oss inte i en diktatur där man vill spärra det fria ordet. Utan situationen här i Sverige, det finns ingen lagagrund egentligen för att försöka begränsa åtkomsten till internet för medborgarna. Tack och lov, säger jag personligen. Och myndigheterna, som jag sa alldeles i början, deras uppgift är ju snarare att stödja robustheten. LEK som PTS jobbar med hanterar ju väldigt mycket av det här måste operatörer tillhandahålla i åtminstone och så vidare. Man försöker hålla upp nivån på det hela. Man jobbar med robusthet. MSB stöder lite grann. PTS jobbar med robusthet själva. Man jobbar med nationella telesamverkansgruppen och lägesuppfattning och så vidare. Vi jobbar med koordinerande uppgifter. Vi har också ett speciellt uppdrag inom medieberedskap. Något som glider mer och mer över på internet idag. Och massmedierna har ju en väldigt speciell roll. Och för att beskriva vårat uppdrag på det området kan vi säga att vi har just den här rollen att försöka se till att de i ur och skur under svåra förhållanden kommer ut. Vi ska inte bry oss om vad de innehåller. Det är totalt emot all lag. Däremot ska vi se till att de har möjlighet att komma ut. Så lägger det till. När det gäller näten i Sverige så är det, och det påpackades i ett tidigare seminarium här också om robusthet, så är det en ganska komplex situation. Det finns ingen totalkartläggning av hur det ser ut. Vi har många operatörer. De är kopplade till varandra med direkt peering. De är kopplade till knutpunkterna som Netnod driver och så vidare. Och vi har ett antal stamnät som ligger i kors och tvärs i Sverige. Stamnät som i viss mån hanteras utomlands. Går över gränserna till Norge, går över gränserna till Finland, går över gränserna till Danmark. Och att stänga det här skulle visa sig oerhört svårt.
Redan på 90-talet så utfördes en liten studie här kring skulle det gå att isolera Sverige från omvärlden. Redan då såg man att det skulle vara oerhört svårt. Till det här kan vi ju lägga vissa funktioner som vi har, och det har på nästa bild. Beroenden mellan olika typer av saker. Man lägger gemensam förläggning. Det i robusthetsseminariet här tidigare så konstateras just det, man delar på saker som gör att olika nät går in i varandra. Man lägger tjänster på andra håll. Det finns exempel på ganska stora infrastrukturer i Sverige som styrs från centraler utanför landets gräns. Vilket gör att då går det inte bara att klippa förbindelserna. Nu har man ju redundans och speciella förbindelser för den typen av styrning. Men att klippa av vid gränsen på det här sättet är inte speciellt fruktbart idag. Vi är för beroende av omvärlden, helt enkelt. Lägger man dessutom till alla tjänster på svenska, riktade till svenska, som är hostade utomlands, så klipper vi bort väldigt, väldigt mycket kanske av vår informationsförsörjning också. Så det vore ju inte speciellt bra. När det gäller typstörningar då, så var ju Pavel inne på det här. Estland till exempel. Jag skulle säga att Estland var ju ett blockerande angrepp huvudsakligen. Där effekten är ganska temporär. Hänger i så länge man lyckas blockera och folk får kasta paket och försöka desperat och upprätthålla kommunikationen. När man inte orkar bombardera längre så går det att återhämta kommunikationen. Vi hade liknande attacker något år efter Estland riktade mot Sydkorea och USA. Som många misstänkte då kom från Nordkorea naturligtvis. Den 4 juli, runt den 4 juli, bombarderades myndigheter med stora mängder trafik. Det finns ett antal exempel på storskaliga blockerande angrepp. Men som sagt, effekten är temporär av det här. Klippta förbindelser har vi ett antal exempel på också. Vi har ju bland annat det här i Kairo, Egypten, som jag ska återkomma till alldeles strax med någon bild. Vi har klippta fiberförbindelser. Det var en period för några år sedan när flera undervattenskablar fick avbrott med under en ganska kort tidsperiod. Efter den andra och speciellt efter den tredje kabeln som försvann så började man ju misstänka då att det kanske låg någon bakom det här och så vidare. Något som förekommer ofta, kanske den vanligaste typen av störning är ju tekniska fel. Vi har fel som uppstår vid uppgradering. Vi har fel som uppstår i hårdvara. Vi hade stort avbrott hos Telia Sonera med ursprung i Tyskland här för ett slag sedan till exempel. Vi har exempel på naturhändelser av storskalig karaktär, jordbävningar. Taiwan-jordbävningen 2006. Runt jul ska jag komma tillbaka till med en bild. Och sen så har vi då manipulerad information. I jämförelse så är ju det kanske en mer effektiv sätt om man ser en antagonist bakom det hela. Att klippa förbindelsen, då försvinner ju den egna möjligheten att gå in på andra sidan eller gå och lyssna och så vidare. Att manipulera kan visa sig minst lika effektivt. Medvetet kanske, som när vi såg ett antal DNS-omriktningar i Georgien-konflikten 2008. Vi såg också i den här DigiNotar-affären att bakom skalet så verkade det då som den iranska regimen vill rikta om trafik för inrikesanvändare av Gmail och så vidare. Så man kunde lägga sig som man in the middle. Och sen kan vi se också störningar som uppstår på grund av okunnigt agerande eller helt omedvetet. Vi har det BGP-störningen i Pakistan för några år sedan till exempel. När man beordrade filtrering av osedliga YouTube. Och Televerket där verkar ha gjort något fel i annonseringen och plötsligt sög åt sig prefixen och YouTube-trafiken i halva Asien vändes mot lilla Pakistan.
Lyckligtvis finns det ju då säkerhetsmekanismer som gör att man plockar upp det här på några minuter, men ändå. Vi har också ett hyfsat aktuellt exempel. Det var väl något år sedan max, när det var någon vid något universitet eller något lokalt nät i Kina som lyckades annonsera 35 000 prefix och sögs åt sig den trafiken. Vissa, speciellt folk med anslutning till cyberförsvarsbranschen, säger att det är ett illvilligt angrepp kinesiskt och så vidare och så vidare. Medan andra då hävdar att det här kanske snarare var effekten av ett okunnigt agerande, en felkonfiguration som fick allt för stora konsekvenser. Sånt kan hota oss. Och Egypten då, som Patrik sa här förut, ungefär det här hände. Det försvann mer eller mindre. De har fyra operatörer, två knutpunkter, den ena i Telekom Egypt. De har drygt 200 ISP:er utspridda runt de här fyra operatörerna. De har tre undervattenskablar ut. Det mesta klipptes bort. Då refereras till att den här nedkopplingen tog 10-15 minuter, vilket innebar att man kanske inte hade något automatiskt system, utan man slog helt enkelt en signal och beordrade bortklippning. Det skrevs ju en del om det här. Renesys har vi här till exempel, kommenterade det här på sin blogg. Och säger att det skilde sig från Tunisien och från Iran, där man nöjde sig med att blockera vissa router eller begränsade trafiken från Shapepadden. Här verkar man alltså ha försökt bara klippa bort hela landet. Och det sätt som det gjordes på tyder ju på en viss mån av desperation. Det kanske inte var det här man i första hand önskade sig. Men situationen blev så ohållbar till slut att man valde att göra det ändå. För ser man från en sån här aktörs perspektiv så är det väl antagligen lite smartare att ha trafiken uppe. Inte minst om man är den som vill veta vad som händer. För klipper man den så försvinner ju all trafik och man kan inte lyssna på den längre. Här har vi ett annat exempel, Georgien, och det kan inte översättas egentligen till svenska förhållanden, men det visar ju alltså att det här som vi hör om ute i världen inte är riktigt just jämförbart. Men Georgien, de har, jag vet inte hur många webbplatser de har ett litet antal nät, men framförallt så har de inte många förbindelser till omvärlden, utan det går via Turkiet och Ryssland. Eller gjorde 2008 i augusti när Georgien-konflikten bröt ut. Och de råkar väl illa ut. Nu var det väl inte riktigt så som i Estland, utan det var mycket som var intermittenta bortfall där borta. Och sen dess har man också insett den här känsligheten, alltså sårbarheten att ligga mot Turkiet och Ryssland bara. Och byggt en fiberförbindelse genom Svarta havet som landar på andra sidan, och det är den gråa pilen som ni ser där. Men de har alltså inte speciellt många förbindelser till omvärlden. Estland hade väl en 5-6 större, en halvdussin ungefär, större förbindelse mot omvärlden när de drabbades. Vad vi kan konstatera är att vi har ju beroendeförhållanden i samhället. Om vi i Sverige studerar det här med el-teleberoende, alltså att elförsörjning är väldigt beroende av fungerande kommunikationer och vice versa, så har vi också infrastrukturberoende. Och det blev ganska uppenbart i Georgien, där fiberinfrastruktur låg förlagd in till pipelines som bombades sönder och samman, vilket gjorde att man fick rutta om trafik och hålla på att reparera. Och det är ju uppenbar sårbarhet. Sen kan vi gå till ett annat exempel. Det här är inte heller jämförbart med Sverige egentligen. Men det är intressant att se. Och det är Hengshun jordbävningen i december 2006. Här var det alltså, det ligger i det här sundet söder om Taiwan, ligger det betydligt mer än de här 9, jag tror det ligger 18 kablar, fast inte precis intill jordbävningen. Och 7 av de som låg direkt intill påverkades här, men ändå effekterna blev inte så fruktansvärt stora. Man slog inte ut Asien i ett halvår eller så, utan det försvann en hel del trafik. Men konnektiviteten genom det här var tillbaka på normal nivå efter någon knapp vecka.
Och sen så fanns det ju faktiskt huvudförläggnings- eller undervattenskabelförläggningsfartyg i regionen. Så att man kunde rycka ut här och reparera de här kabelförbindelserna och återställa det mesta fram till februari. Så det var ett bortfall av viss kapacitet på en och en halv månad någonting. Och det är inte så ruggigt farligt. Va? Det här går inte att jämföra med Sverige. Det här kan vi rensa bort den här risken då, för jordbävningar i stort sett. De inträffar inte så ofta här. Däremot har vi ju vissa andra typer av naturhändelser som vi får gardera oss för. Och där vi berörs ganska mycket på MSB. Vi följer det här med översvämningar. Framförallt vinterstormar och översvämningar i Sverige som skulle kunna ge effekter. Men även det här går att bygga bort. Vi har ju sett till exempel efter stormen Gudrun att man bygger bort känsligheten för att luftledningar faller ner i backen genom att gräva ner dem. Och det mesta av teleinfrastrukturen är ju redan nedgrävd. Så att känsligheten för sådana här yttre händelser är ju inte så där ruggigt stor. Sen är det ju då frågan, går det att stänga av? Vem skulle ha intresse av det här? Vad kan riva upp vårt gemensamma vägnät? Främmande makt? Ja visst. Man har en planläggning här. Hur ska man göra? Det finns folk som studerar sånt. Naturligtvis. Så det skulle kunna utgöra en risk. Terrorism? Nej. Ja. Det är more bang for the buck i att smälla bomber och ha ihjäl folk. Än att stänga nätförbindelser som man dessutom vill kommunicera i lönndom själv över. Missnöje, protester. Ja, det är möjligen blockeringsattacker med temporär effekt då. Jag själv är nog mest benägen och tror att de stora riskerna här det är felkonfiguration, avgrävningar, naturkatastrofer som inträffar. De har större förmåga att påverka de här strukturerna under begränsad tidsperiod, har vi sett hittills, än de här aktörerna. Vi har inte ens kartan idag, eftersom det är så många kommersiella aktörer som samverkar. Hux flux från ena månaden till den andra kan förläggningen av en storkund ligga i en annan fiber någonstans. Situationen är helt enkelt för komplex för att man ska kunna planlägga något sånt här och klippa. Tack Svante. Vi kör frågorna efter att alla talarna har presenterat. Jag tänkte ta upp Ola Winberg från Försvarsmakten. Jag vet inte om det är korrekt. Du får berätta vad du gör för nästa. Då ska vi se. Ola Winberg heter jag och jag jobbar inte på Försvarsmakten utan på FMV som är teknikmyndigheten som stödjer Försvarsmakten. Tar fram tekniska system och sånt. Där jobbar jag som ska vi säga, produktledare för nätverks- och informationsinfrastruktur och höll på väldigt mycket med försvarets fasta nät och ska vi säga, den interna internetsatsningen som jag har kört. Och då kan man ju då fundera att kan man stänga av internet i Sverige? Ja, det man brukar säga att om det skulle kunna hända, ja då kör man ju bara över försvarets nät. Jag tänkte sätta lite i perspektiv, vad är det man pratar om då för någonting? När man säger då kör vi bara över försvarets nät. Men lite inledningsvis här, va, så att det militära försvaret det är på något sätt det yttersta trubbiga redskapet som samhället använder för att försvara demokratin i Sverige. Och så att det krävs ganska mycket innan de mekanismerna träder in. Det vill säga att det är inte bara lite kris utan det är någonting ganska mycket kris innan Försvarsmakten går in och gör någonting internt i landet. Sen är det också så här att det är vissa som tror att Försvarsmakten på något sätt sitter på någon slags off-knapp här. Liksom. Vi kan trycka på knappen så stannar internet. Och nej, det existerar ingen sån där knapp. Jag skulle inte gärna vilja se att det fanns en heller. För om vi snackar om misskonfigurationer på nätet så den där knappen skulle vara innesluten i ett väldigt stort bergrum med väldigt liten ska vi säga, tillträde till det. Och slutligen då så tror vi att
Ja, generellt sett så är det ju naturligtvis ingen bra idé att stänga av internet. Ur ett försvarsperspektiv så vore det också en väldigt dum idé att stänga av saker och ting. Därför att menar, det är en myndighet precis som alla andra och vi behöver tillgång till internet för det dagliga bröd- och smörverksamheten och för att kunna inhämta information utifrån omvärlden. Så att i största allmänhet, nej, det är ingen bra idé, alldeles bortsett från att det är väldigt svårt, som Svante var inne på. Men lite om nätet då som försvaret har. Ja, det är någonting som kallas för försvarets telenät och det började någon gång på 60-talet att byggas för att man skulle ta hand om riktig stridsledningstrafik från flygvapnet. Tidskritiska saker, transportera radarbilder och radioinformation ut i flygplanen där ute. Och det har nu då successivt sedan man började bygga det här så har det utvecklats och fört in ny teknik i det. Allt eftersom den civila världen har utvecklats. Och sen så brer vi ut det här över större delar av Sverige. Varför är det här sista då, att man brer ut det? Det är väldigt intressant. Därför att Försvarsmakten har ju tänkt som så här att vi finns där ingen annan finns. Vilket betyder att det är inte så där normalt att man finns i större befolkningscentra, utan det finns där det är ett försvarsmaktsintresse att finnas. Och de där sammanfaller inte nödvändigtvis, utan vi tittar huvudsakligen på sensorer och lite så, radiokullar och lite sådana saker som per nödvändighet inte befinner sig inne i befolkningscentra, därför att de är faktiskt mål om någon skulle vilja ge sig ut och bomba dem. Lite grann är det som så här att om någon annan ska kunna använda det här nätet så måste man också fundera på okej, vad använder försvarsmakten det till? Därför att det är faktiskt därför det är byggt. Då innehåller det naturligtvis tjänster som i mångt och mycket återspeglar det som samhället i övrigt behöver. Och det som operatörer, civila operatörer tar och levererar. Det vill säga att det finns lite stela förbindelser punkt till punkt. Det finns lite telefoni. Har alltid varit kretskopplad men migrerar nu mot IP-telefoni då. Och sen har vi den stora pucken för idag, det vill säga IP-transport. Som ju är så att säga dagens ämne. Liksom, vilken del kan den här IP-transporten fylla för att ta hand om ett på något sätt trasigt internet i Sverige? Det finns redan lite ska vi säga, externa kunder i nätet. Det är myndigheter, det är inga företag idag. I den mån det finns företag inkopplade så är det för att de på något sätt är leverantörer till försvaret och ska vi säga då, bistår med någon slags tjänst. Det kan vara lagerföring, det kan vara service på flygmotorer, det kan vara tillverkning av flygplan. Då. Men framförallt är det då till exempel Strålskyddsmyndigheten, Luftfartsverket, MSB i form av Rakel då, i huvudsak. Så de finns redan idag då, därför att de tyckte det var någon slags god idé. Om vi då tittar på IP-transporten så började den komma till kan vi säga då, på ska vi säga, rikstäckande nivå ungefär 1995, vilket råkade vara då jag började på FMV. Så jag började med det här när jag anställdes, vilket har varit trevligt. Nu har jag ska vi säga, lämnat knappar i rotrastadiet då, till mångt och mycket, men har fortfarande kvar fingrarna för att jag tycker det är kul. Då. Det är då, till skillnad från den situationen som rådde före 1995, så är det här ett gemensamt IP-nät. Det är ett rikstäckande IP-nät och det täcker alla försvarsmaktens funktioner. Det vill säga att det är inte som det var förr i världen då respektive ska vi säga, förband eller större verksamhet. Då byggde man separata nät och så kopplade man inte ihop dem. Och då tyckte vi att det var ju dumt. Man ville kunna kommunicera med varandra. Det finns ett mervärde i det. Och det där har gått igenom, det här IP-nätet har gått igenom ett antal versioner och nu är vi då ska vi säga sjösättningsvis uppe i någonting som vi då kallar för version 5, det vill säga då lämnar man så gott man kan den här traditionella kretskopplade strukturen och går över till något vi kallar för All IP FTN då. Och det handlar egentligen om att konstatera att 90-95% av de tjänster som Försvarsmakten förbrukar i FTN, de är IP-baserade och då behöver vi också bygga nätet för att ska vi säga, optimera mot den trafikbilden. Och det ska vi säga, det är någonting som tar ganska lång tid eftersom nätet är väldigt utspritt. Det har ganska många teknikgenerationer i sig redan från början. Och ska vi säga, det är mycket burk och vi har lite pengar. När vi nu har sagt att det här är ett gemensamt nät,
då är det också så att man måste samsas om de här resurserna. Och det här är lite bekymmer naturligtvis. Det ska kunna täcka alla de här grejerna som står på tavlan. Allt ifrån sensorer, det vill säga saker och ting som fångar upp flygplan, även väderdata går genom nätet. Ledningsstödsystem när man ska då, leda insatser inom landet. Vanlig dags, från dag till dag, e-post. Ekonomisystem. Det är ett stort projekt som kommer nu som kallas för Prio, när man stoppar in SAP-system i Försvarsmakten. Vi har telefoni, IP-telefoni, som ska kunna komma fram. Och sen så har man valt att köra, ska vi säga, inte molntjänster, men i alla fall centralisera driften av Försvarsmaktens kontors-PC. Och sen så knyta in dem mot centrala platser i nätet. Så man ska kunna stödja den typen av, ska vi säga, client-server-trafik då. Och sen inte minst kunna ansluta mobila förband om de skulle behöva verka i Sverige. Så bland annat det här är sånt som måste täckas i nätet. Så att vi måste bygga dels för att finnas på de ställen där den här verksamheten sker. Och dels se till så att det finns kapacitet för det. Det pratades en del om kunder då under de här dagarna. Liksom att kunden inte ställer relevanta krav och att man kanske inte... Ja, du får det du betalar för. Och... Ja, vi har ju faktiskt en kund då i det här nätet som ska vi säga, i mångt och mycket är beredd att betala för vissa saker. Och det är framför allt robustheten i nätet. I grund och botten, lite grann som Svante var inne på, så vill vi ju att det här försvarsnätet, det ska kunna funka när andra saker och ting går sönder. Ni lyssnar på Mattias Hansson i en tidigare session också. Det är liksom, även om det blåser lite grann, även om det blåser väldigt mycket, ja, då ska de här försvarsnäten kunna fungera. Och för att, då krävs det att vi lägger väldigt mycket pengar på robusthet. Och det gör också att vi kan inte riktigt ligga i teknikens framkant när det gäller kapacitetsutvecklingen. Inte åtminstone inte i alla delar av nätet. Det går helt enkelt inte att hänga med, även om vi till ska vi säga, 90% använder kommersiell utrustning. Radiolänkar, VDM-utrustning, routrar, allt är kommersiellt. Med de begränsningar och alla de fördelar som det innebär. Men just robusthetsaspekten, det är ju då att nätet är till stora delar exklusivt för Försvarsmakten. Det finns inte så där himla många kunder i övrigt i nätet. Och de kunder som finns, de drar inte så där himla mycket bandbredd, åtminstone inte dagligdags. Vi lägger på kryptering på nätet så att man inte ska kunna... Det ska du inte kunna avlyssna trafiken och dra slutsatser om nätets interna uppbyggnad. Det är alltså inte skydd för det som skickas egentligen, utan det är faktiskt skydd för nätet i sig självt. Så krypterar vi de länkarna som vi använder. Sedan så lägger vi på fortifikatoriskt skydd, det vill säga i klartext och bunkrar. Och det är naturligtvis för att dels ska inte buset kunna ta sig in, vilket då brukar vara knepigt då. Och sen så ska man helst inte kunna bomba bort anläggningarna. Det är liksom en grundförutsättning för om man ska bedriva krig då, att det ska vara svårt att bomba bort det där. Så det ska inte bara vara pappkartonger det står i. En viktig sak i övrigt, det är det här med energiförsörjning. Är det någonting som försvinner ganska snabbt så är det ju faktiskt strömmen. Så de här anläggningarna, de här bunkeranläggningarna, bortsett ifrån att de består av betong, så innehåller de ju en dieslar då med förhållandevis mycket diesel i sig, så de ska kunna gå en bra stund även efter att strömmen faller bort. Och det har ju visat sig då i, bland annat som alla nämner som exempel, den här Gudrunstormen, att även om allting var utslaget nere i Småland så stod faktiskt de här FTN-stationerna kvar, tuffade och gick utan några större problem då. Det som gick sönder det var ju optofibernätet då, när träd trillade omkull och skar av ledningarna. Men strömmen eller strömförsörjningen, den funkade. Vi försöker bygga, ska vi säga, redundans i struktur då. Komma lite till det. Ska vi säga att man försöker inte bygga stjärnnät, utan man försöker bygga så redundant som möjligt i någon slags, ska vi säga, liknande vid en stege, något meshnät. Sen försöker vi också sprida riskerna, det som vi kallar för mediediversitet, att vi bygger inte allt på radiolänkar. Vi bygger inte allt på optofiber, utan vi försöker fixa en mix däremellan. Och det gör att det ser ut så här då, att ett finmaskigt nät som kan man säga ligger som en rutstruktur över hela Sverige. Det består av de här radiolänkarna som vi använder i grund och botten. Det är det som, ska vi säga, det var där FTN började på 60-talet och man har hållit kvar vid den tekniken då.
För att det går inte att klippa av en radiolänk med en sax. I alla fall inte om man provar på mitten. Det går naturligtvis som att man klipper vågledaren. Men i alla fall, så det ligger som bas för dels att binda samman de olika noderna i nätet. Dels att kunna koppla in anläggningar som ligger någonstans ute i skogen. Då. Radarstationer, ledningscentraler, även mobila förband. Då. Sen så har vi då lagt på, och den där strukturen äger vi själva. Det kanske är viktigt att tala om då, att för det är nämligen till skillnad ifrån det mesta av optofiberstrukturen som är inhyrd. Vi har helt enkelt inte råd att förlägga egen nationell fiber. Utan där använder vi ska säga, kommersiella aktörers fiber och långtidsförhyr i den. Men vi sammankopplar då, ska vi säga, viktigare noder eller saker och ting som ligger strukturellt bra till kopplar vi ihop med optofiber för att komma upp i kapacitet. Därför att jag menar, det är bara att inse att optofibern kommer alltid att vara mycket effektivare på att skyffla trafiken än radiolänkarna någonsin kommer att vara. Men vi försöker skydda allting då med kryptering. När vi säger det här med optofiber ska vi förtjäna att säga att det är svart fiber vi hyr. Det vill säga att vi gillar inte tanken på att någon annan kontrollerar den aktiva utrustningen, utan vi vill sätta dit egen aktiv utrustning. Vi gör att det händer att vi även har inplaceringar hos andra operatörer av våran aktiva utrustning. Då ställer vi krav på dels skyddsnivå och energiförsörjning på de här platserna där vi är samlokaliserade. I grund och botten så ser då nätet ut så här då, när vi slänger ut alla routrar på det. Att man har en ska vi säga, ganska glest befolkad högkapacitetsnivå. En något mer befolkad, ska vi säga, lite lägre kapacitetsnivå. Och sen så en sista fallback som man kan väl närmast betrakta som arvet. Då, som är ska vi säga, betydligt lägre kapacitet än resten av nätet. Det som kanske då skiljer oss ifrån ska vi säga, mobiloperatörer och liknande, det är att vi vill kunna använda alla de här nivåerna för transittrafik beroende på var skador i nätet inträffar. Och det gör ju att nätet ser lite komplexare ut än vad man skulle kanske kunna föreställa sig att operatörer gör. De ser åtminstone komplext ut på ett annat sätt. Och det här är en liten utmaning att få det att fungera och samtidigt få driftspersonalen att förstå konsekvenserna av att när man ger sig ut och pillar i routrarna, vad händer då för någonting? Det blir ju någon sån här, ska vi säga, omvänd soptunna då på trafiken. Det vill säga, när saker och ting börjar gå sönder, ja, då krymper ju kapaciteten i nätet allt eftersom. Och då blir man tvungen att plocka bort saker och ting. Och då kommer vi naturligtvis att plocka bort de där minst viktiga sakerna först. Och det gör man i dagsläget inte genom att lägga på någon sån här begåvad quality of service mekanism, utan du talar om i förväg helt enkelt att de här sakerna får inte gå när saker och ting går sönder. Och sen så kan du då metodmässigt stänga av de förbindelserna ut mot abonnent. Men som sagt, kapaciteten går ju successivt ner, men vi har en så här, hygglig uppfattning om i vilken takt det degraderar. Men som sagt, om man nu ska använda det här nätet som ersättning eller komplement för internet, så är det som så att vi lever ju trots allt inte i någon ska vi säga, totalt skyddad verkstad, utan vi har faktiskt beroenden med omvärlden. Det allra viktigaste är det här med energiförsörjningen. Därför att om ifall att någonting skulle hända och det skulle dra ut på tiden, då kommer ju faktiskt dieseln att ta slut. Så att det är det största bekymret om någonting skulle gå sönder. Så på när tiden går så behöver vi faktiskt tillföra diesel och då blir man beroende av det som Svante var inne på, faktiskt vägnätet och få ut saker och ting. Och då är det bäst att det också att det är hyfsat helt. Vi är till någon mån beroende av optofibernätet, det nationella, kanske inte det lokala i så stor mening. Va? Men för vi vill ju att det finns och fungerar, för att ju längre vi kan hålla uppe det här ska vi säga, högkapacitetsnivån, ju bättre är det även för oss. Då. Och sen om man skulle titta riktigt, riktigt långt på någon riktigt, riktigt stor kris då blir vi beroende av produkt- och reservdelsförsörjning. Precis som alla andra. Det vill säga, de prylar som vi har i nätet, de tillverkas ju inte i Sverige. Det är Cisco-burkar som de flesta möjliga andra. Alcatel, radiolänkar eller ja, motsvarande saker. Då. Så att då finns inte de inom landet.
Och det är naturligtvis ett beroende om ifall saker och ting skulle dra ut på tiden. Samverkan då. Det är saker och ting, att saker och ting funkar inte bara av sig självt. Skulle man vilja använda försvarets nät för som backup, ja, då krävs det att det är förberett. För när saker och ting går åt skogen och det inte är förberett, ja, då kommer det inte att fungera helt enkelt. Så att det finns sen gammalt, får vi säga då, förberedda punkter för samverkan på transmissions- eller optofibernivå idag. Det finns inte, ska vi säga, på aktiv nivå, utan det är helt enkelt på glasnivån. Det är lite komplicerat att åstadkomma i realiteten, men det finns förberett då. På internetnivå har vi, ska vi säga, ända sedan 1995 faktiskt funderat på att ha det. Men vi har inte, det finns långt ifrån tillräckligt idag. Så att det kan man säga, det är ett orealiserat mål, och det gör ju så att bara koppla in det till publika internet, det är, så enkelt är det inte. Och sen har vi då också på metodnivå, det vill säga när träder de här mekanismerna in och hur gör vi om saker och ting skulle hamna i så pass illa krisläge att man faktiskt behöver använda försvarets nät som backup för internet. Och det kan man säga då att det sker ju till exempel i med telesamverkansgruppen och vad heter de i övrigt, ja, övriga sådana här metod, teleövning 11 etc. Så provar man åtminstone till något djup de nivåerna som skulle, eller de metoderna som skulle träda i kraft och det skedde en kris då. Men avslutningsvis då, så kan vi säga om försvarets nät, så ja, kan det vara en del av det svenska internet? Ja, visst. Det är absolut möjligt. Men det ska väldigt mycket kris till för att man ska genomföra det. Och man kan ju inte säga det direkt, att jag menar, det är bara att titta på strukturen. Hur är det uppbyggt? Var finns det någonstans? Och vilka kapaciteter vi har att hantera? Det liksom, nej, det ersätter inte internet idag. Och framförallt om man skulle koppla ihop det, så vilka tjänster skulle egentligen ha företräde? Det är saker och ting som man kan säga, det är inte färdigutrett i dagsläget. Tack. Det var slut. Tack Ola. Avslutningsvis har vi Kurt-Erik Lindqvist från Netnode som kör de här knutpunkterna i Sverige. Det här är egentligen ett ganska mjukt ämne, eller hur? Det blev väldigt mycket sladd och RFC på början, så jag tänkte jag inte skulle prata så mycket sladd och RFC kanske. Det är inget fel på sladd och RFC. Frågan är, kan man stänga av internet i Sverige? Det är klart man kan. Om vi har en riksdag som stiftar lagar som översätts som regulatorisk myndighet till att sätta press på teleoperatörerna i Sverige att stänga av internet, det är klart operatörerna kommer att följa det här. Staten har våldsmonopol, det är klart staten kan få sin vilja igenom och stänga av internet i Sverige om man verkligen, verkligen vill. Men det var ju ganska många om på vägen där. Kan man stänga av internet idag? Nej, knappast. Det tror jag inte. Kan staten stänga av internet? Tveksamt. Jag tror att om PTS eller någon myndighet eller Olas vänner skulle be operatörerna stänga av det, så skulle man förmodligen få fler jurister tillbaka än för soldater i Sverige kanske. Det vill säga att tröskeln för att göra det här är ganska hög egentligen i Sverige idag. Om man skulle vilja göra det här i någon sorts liknelse till vad som hände i Egypten eller i Tunisien. En annan sak som man ska komma ihåg här, som ingen faktiskt högg på i de här fina graferna som Svante och de andra såg från Egypten här, det är att internet stängdes ju aldrig riktigt helt av i Egypten. Det var väldigt mycket fina tekniska siffror om antal prefix som försvann och så vidare, men vi vet egentligen ingenting om hur mycket internet som faktiskt fanns kvar i Egypten. Det vi vet är att till exempel en del banktransaktioner gick alldeles utmärkt till fullfölja. För det är ju så att även om man vill skära av sitt land, så vill man ju gärna fortsätta att göra vissa saker. Som att lyfta tillgångar ur landet till exempel, om man har sådana. Det är ganska bra att kunna göra det. Det vill säga, det finns en massa beroenden som man inte gärna vill klippa av här. Och vi vet egentligen inte hur mycket trafik som fanns. Sen är det också så att det finns ju alltid alternativa vägar ut.
satellittelefoner och allt möjligt annat som man kan använda för att skicka ut data. Och det ser vi att det har hänt i många av de här protesterna också, är att det finns ju videor på YouTube, Bamboozer och så vidare. Och då kan man fråga sig, om internet är avklippt, hur kom de där filmerna ut över Bamboozer egentligen live? Så någon grad av internet finns det ju alltid på något sätt. Så när man ser att man ska klippa av det här så är det ju aningen grått då. Sen är det också så att man säger väldigt mycket om att det kan finnas i staternas intresse att man ska klippa information. Och det finns ett uppmärksammat citat av David Cameron där han sa att han ville att man skulle kunna ha någon sorts förmöjlighet att stänga av Facebook för att hindra vidare upplopp i London. Det är ganska intressant, för samtidigt så använder ju faktiskt Metropolitan Police mycket av det som postades till Facebook som ett sätt att ta reda på vem som låg bakom det här och spåra den här informationen. Det vill säga, det här är lite tvegat svärd. Det här är också en källa till kunskap för båda sidor. Det finns sådana exempel där även stridande parter helt enkelt har låtit infrastrukturen vara därför båda sidor var beroende av den. Det som är kanske mer känsligt och som är man kanske egentligen borde säga om det här, och det som är kanske det vi menar när vi säger stänga av internet, det är ju att begränsa tillgången till väldigt specifikt innehåll på internet. Och det kan vi göra idag. Och det gör vi i Sverige idag. Vi är ett av de länder i världen som faktiskt har en aktiv filtrering av innehåll. Där operatörerna filtrerar barnpornografi. Och det kan vi tycka att det är väldigt hedervärt och så vidare, men kom ihåg att vi gör faktiskt det här helt medvetet. Och det finns ganska starka krafter som vill att man ska utöka det här. Och det finns andra länder i Europa som också har väldigt långtgående filtrering i någon sorts demokratins namn. Och det tänker jag lägga någon värdering i, men det finns sådana former av filtrering. Så det är klart att vi kan utöka den lagstiftningen. Det kan man nog göra ganska fort också, om man vill. En annan sak som är spännande, det är då att det som någon annan var inne på här är att det börjar också bli mer intressant kanske att inte alls stänga av innehåll utan att lägga ut lögnaktigt innehåll. Det vill säga att faktiskt skapa en opinion för mig själv. Om vi tittar på vissa länder där man har ganska hård censur idag så vet vi att regimerna faktiskt injicerar information själva på nätet och har betalda bloggare, betalda kommentarspersoner. Och det är klart, det där är ett himla effektivt sätt för båda sidor i en konflikt att sprida information. Skär man då bort det här så försvinner den möjligheten att dela information. Så det är klart man kan stänga av vissa innehållssidor. Det är klart man kan blockera Facebook. Men då blockerar man ju också en möjlighet för sig själv att få ut den här informationen. Det kan vara värt att komma ihåg. Vad gäller andra sådana händelser, det vill säga finns det externa händelser som kan blocka oss. Jag tycker det är lite farligt att kopiera sådana externa händelser. Och Svante sa att det här var exemplen hade jag rådde upp, inte var Sverige. Nej, om man ska komma ihåg en sak är då, om vi tar den här konflikten i Georgien som folk så himla gärna vill prata om, det är att man lämnar alltid bort i det att det faktiskt pågick ett krig. Folk dog. En ung tjej som var en av de första som upptäckte att det pågick en cyberattack mot natten innan attacken mot Georgien började. Och jag var på en föreläsning med henne där någon i publiken frågade, men varför samlar ni inte in mer data om det här med bevis? Då sa han, i den första granatattackerna mot Georgien dog hela den grannfamilj som hon hade växt upp med. Det kan sätta saker i perspektiv. Vi kan inte riktigt kopiera cyberattackerna till Georgien till något som gäller i Sverige. Va? Har vi ett väpnat angrepp på Sverige så har vi nog också annat att fundera på än huruvida Facebook är uppe. Och man ska alltid sätta de här sakerna i perspektiv till varandra. Det beror ju på, jag tror inte att det här cyberattackerna kommer att ske om det är den skalan som vi såg i Georgien eller liknande, så det är klart det kommer att finnas väldigt stora omvärldshändelser vi också måste hantera. Och det här kommer att vara en del i de skenorna. Och det finns ju en massa andra sådana exempel. Vi kan ta det här exemplet Taiwan som vi tog upp, som också inte heller går att överföra på Sverige. Och man kan ju säga, det är himla korkat kan man tycka, man såg på Svantes bild här att de här 18 sjökablarna går inom loppet av det 2 sjömil från varandra på botten under Thailand, Taiwan. Problemet är bara det att det är det enda stället där man kan dra de här kablarna på. Och det brukar man också lämna bort i den här diskussionen. Helt enkelt därför att det är sundet mellan Taiwan och Kina är det för grunt. Man är rädd för att få det här avtrålat. Och går man för längre söder så har man Marianergrav, det är 11 000 meter djupt. Och det är också problem med att få ner kabeln där. Så det finns vissa ställen i världen där det helt enkelt inte finns så mycket saker vi kan göra åt det här.
I Atlanten finns det inte heller så jättemånga ställen man kan lägga kabel på, för det ligger massa undervattensvulkaner. Och det är lite jobbigt, men de är så svåra att flytta på bara. Och så mycket av de här scenarierna, man pratar om den här avankringen i Alexandria, som man också gärna ville uppmåla som ett stort hot. Ja, det var ett fartyg som ankrade där i ett par sjömil. Och det här händer hela tiden. Det här är ingen nyhet, det var lite otur att man gjorde det på flera ställen samtidigt då. Men i mitt tidigare jobb så jobbade jag för en sån här sjökabelägare. Vi hade lite otur med att vi fick alla sjökablar i Engelska kanalen avankrade. Och det är lite dumt. Mina holländska kollegor hade en massa skämt om att det gjorde så mycket om vi tappade England. Det fanns inget viktigt där i alla fall. Men vad vi gjorde var att vi kunde låta England hänga ihop med Europa genom att gå över Atlanten till New York, till Washington och så tillbaka till Frankrike. Visst, det var kanske inte den kortaste vägen, men det funkade alldeles utmärkt. Det vill säga, många av de här scenarierna vi målar upp är ganska svåra att ta ur sitt sammanhang och säga att de här applicerar bara på vårt land. Däremot så vill man väldigt gärna göra det, för det är på något sätt begripligt och enkelt, och så ser det ju ganska coolt ut också om man har massa bilder och så. Men det är väldigt tveksamt hur det här faktiskt går att applicera på vår verklighet. Men det är klart att det finns sårbarheter i Sverige också. Det finns framförallt sårbarheter. Man kan tänka sig att en enskild operatör slås ut eller har ett problem som är väldigt centralt placerat, som vi såg här en vecka. Och det har vi sett historiskt sett tidigare också, inte bara i Sverige. Det är klart att det kan ske fel i operatörernas nät. Det är klart vi kan tänka oss sårbarheter om Öresundsbron skulle rasa och vi tappade fibern. Det är klart det skulle påverka oss. Det är klart vi kan tänka oss att enskilda händelser kan få stor påverkan. Man brukar prata om när isstormar. Händer det i Sverige så kommer vi att tappa hur många procents elnät. Det har jag glömt bort, men det är massa MSB här. Det är jättehemskt. Det är klart det kommer att påverka oss och det kan hända. Och vi ska göra vad vi kan för att planera för det. Men det är en händelse som vi kan applicera på vår verklighet. Vi kan då inte ta det här Georgien-anfallet och kopiera det rakt över dem. Sen är det också intressant att säga, vi talar ofta om internet med en väldigt bred målad pensel och säger att vi kan bli av med internet. Och för de allra flesta här, kanske inte just den här publiken, men här på internetdagarna så är nog det förmodligen Facebook eller möjligen Twitter, och vi blir av med dem. Men det är just det att det är enskilda tjänster som kan slås ut eller som kan vara sårbara. Och där kan man gradera hur viktiga de här tjänsterna är. Är Facebook och Twitter verkligen jätteviktiga? Ja, kanske. Det kanske börjar bli så att det här är ganska kritiskt. Om vi tittar på vad som hände i Mellanöstern, vi tittar på vad som hände i London-kravallerna. Det var ju kritiskt för de som drev kravallerna, och kanske mindre kritiskt för affärsägarna. Men det är klart att de här sociala tjänsterna börjar ha en kritisk funktion i samhället. Och enskilda sådana funktioner kan ju slås ut. Även enskilda samhällsfunktioner, banker och så vidare kan ju slås ut. Och det är också ganska viktigt att skydda dem. Men då talar vi inte om en utslagning av hela internet, utan vi talar om väldigt begränsade tjänster. Och det var egentligen det som hände i Estland också, var att man faktiskt slog ut vissa enskilda tjänster framförallt. Det fanns en del problem vad gäller själva internet så stort också, men framförallt riktade man sig på enskilda tjänster. Och där kan man ju tänka sig att det finns samhällstjänster som är viktiga också som kan slås ut. I Sverige har jag säger favoritexempel, jag ska hacka det på Svante här, men det finns ett känt exempel där MSB hade en sån jättefin krisövning. Jag tycker krisövningar är fantastiska. Jag tycker det bara var lite lustigt att MSB sån här webbsite med ringlista gick ner för att alla som deltog i övningen för att använda den. Var det inte så sant? Och det kan man tycka att just den myndigheten kanske borde ha löst det lite bättre då. Men det visar ju ändå på ett viktigt när du övar det här. Två, det som händer när man gör sina övningar, man hittar ju alltid något man inte tänkte på som gick ner. Och jag lovar er, skulle vi ha en verklig kris i Sverige så kommer vi också hitta något som vi inte tänkte på som inte kommer att fungera. Det gäller ju bara att minimera de här antalet och försöka konstruera det här så bra som möjligt. Men det är klart att det finns tjänster som kan slås ut i Sverige då. Absolut. Det sista här som man kanske som jag tänkte prata om, det är, man pratar ju ofta om att det som nästa generations eller nästa krig kommer att utkämpas på internet, och det är det vi bör planera för och det vi ska skydda oss mot. Som jag ser det här så är det så att de strategiska hoten på någon sorts nationell nivå eller på ett enskilt företag eller på en enskild tjänst, de har ju egentligen inte ändrats bara för att internet kom in. De taktiska verkningarna och implementationen av attacker och hot har ändrats. Men jag tror inte att bara för att, alltså, finns det ett terroristhot mot Sverige så är det ett terroristhot som fanns där innan, eller oberoende av huruvida man använder internet eller faktiskt använder sprängladdningar. Det strategiska hotet är detsamma.
Och något vi ofta glömmer bort i det här är att vi blir så himla exalterade av att prata om hoten på internet, framförallt vi som jobbar med det här. Att vi på något sätt tror att det här internetattacken och kriget kommer hända helt oberoende av vad som händer i resten av verkligheten och samhället. Och så är det ju inte. Det här är ju en del i en strategisk risk som vi har annars. Om vi inte förstår de här riskerna, om vi inte jobbar från dem, så tror jag vi förmodligen kan bygga upp enorma apparater och budgetar utan att förstå det här. Och det är samma sak med de här cyberkrigshoterna och nästa generationskrig. Ja, det är mycket möjligt att de kommer att ske på internet. Ingen aning. Er gissning är lika bra som min. Men varför de händer, skedena bakom det här, är ju samma risker som vi har idag. Det är inget som har ändrat där. Det är inget som är nytt med internet. Tror jag i alla fall. Och däremot så kanske det kan ställa andra krav på skydd och implementation och så vidare. Men... Och vi pratar väldigt gärna om det här. Vi tar gärna och säger att titta här på Estland, titta här på Georgien, titta här på land efter land efter land. Och så försöker vi bygga skydd mot just de här händelserna. Fast de kanske inte alls är en del av strategiska hot som finns mot oss. Och som vi egentligen borde fundera på. Och analysera och bygga någonting kring. Det där tror jag är ganska farligt. Och man borde fundera betydligt mer på. Tyvärr får man kanske mindre budgetanslag om man funderar på sådana saker snarare än att bygga system. Då. Men det är ändå något sorts det vi måste börja med. Och där har vi ganska mycket kvar att göra, tror jag. Och det var vad jag tänkte säga. Tack. Jag hoppas vi inte har fått svar på alla frågor här. Om vi kan höja ljuset på publiken ska vi se om vi har några frågor. Jan Flodin har några frågor. Jag måste gå strax, jag skyndade mig. Jag heter Jan Flodin, Internet Society och Internet Society svenska chapter. Jag är gammal arbetskamrat med Ola, eller rättare sagt det är jag som är den gamla arbetskamraten. Jag har en fråga som jag tror är väsentlig. Jag tror jag kan svaret i och för sig. Vi har ju soldater ute i världen. Och de soldaterna ute i världen är ju vana svenska internetanvändare. Och alldeles oavsett den operativa trafiken så har ju de ett behov också av att fortsätta att vara på internet. Och på de ställen de är så finns det ju ett annat, en del av internetinfrastrukturen då som kanske kan stängas av. Och frågan är då, hur beroende är de av den? Kan de köra sitt Twitter? Kan de vara produkter hos Facebook och Google som hemma? Kan de mejla hem och, över internet alltså? På något sätt? Ja, det kan man faktiskt. Det ser ut som så att när vi gör internationella insatser idag, då brukar man hoppa ner till insatsområdet med SATCOM-förbindelser. Mest för att det har varit allmänt jobbigt att dra stela förbindelser ner dem. Men i den här ska vi säga, tjänsteportföljen som man får när man beställer en SATCOM-förbindelse ner, så ingår faktiskt det vi brukar kalla för welfare internet. Som just är till för att folk på plats ska kunna ta hand om sina ordinarie bankärenden, twittra i den mån de tycker att det är lämpligt, skriva i sina bloggar, mejla hem till föräldrarna. Så att man ska definitivt inte underskatta behovet av att folk faktiskt vill prata hem. Det är inte den absolut viktigaste operativt sett, men för människorna där ute så är det definitivt en av de absolut viktigaste tjänsterna som de har tillgång till. Det är att kunna prata hem. Tack. Har vi några fler frågor i publiken? Karl-Arne Johannesson. Jag undrar, när internet byggdes upp i Sverige så var det ju då en intention att det skulle byggas fiberringar, att vi skulle ha en god redundans i nätet både nationellt och lokalt. Nu verkar det inte ha skett. Vi har ganska många avbrott som beror på just den stjärnformade strukturen. Vad gick fel? Vem vill svara på det? Ja, oj, oj, oj. Det var ju ganska långtgående diskussioner under
90-talet på kring det här och att vi skulle behöva investera ganska stora belopp på att bygga en grundläggande fiberinfrastruktur kors och tvärs i Sverige och få en långtgående redundans. Men av olika skäl så valde man väl från statsmaktens sida att inte göra den investeringen då. Det är möjligt att Sverige hade sett ut annorlunda om vi hade gjort det, men det är naturligtvis en 10 000 kronors fråga då. Vad säger du, Kurt? Har du något att tillägga? Nej, alltså jag menar, det är svårt att säga, men det finns ju något som är implicit i frågan här är att det i Sverige idag inte är robust. Jag vet inte om jag håller med om det. Det är ganska robust i Sverige. Vi har ganska mycket ringar. Mm. Har vi ringar till varje by i hela Sverige? Nej, det finns det ju inte. Men visst finns det ju fiberringar i stor del av Sverige. Det gör det ju. Inte överallt. Mycket finns det. Har vi några fler frågor? Där borta. Längst ner till vänster. Ett genomgående tema har nog varit varje gång man pratar om det här att ingen vill ju, det ligger inte i någons intresse att störa ut internet, så därför skulle de inte göra det. Regeringar vill inte göra det så att säga för att de har också ett behov av att så att säga kunna kommunicera och avlyssna vad folk faktiskt försöker säga över nätet, terroristerna använder nätet själva och så vidare. Finns det en risk för att vi har en för hög tro på det här? Jag menar, det kanske låter lite banalt, men titta på lite gamla Bondfilmer från 70-talet där man ville slå ut de ekonomiska systemen under en period. Det går säkerligen inte att sluta speciellt länge, men finns det en risk för att vi tror att det här kommer ändå ingen att vilja göra, så det därmed inget hot, därför att det blir bara besvärligt för dem själva? Om jag får svara... Nej, alltså, jag tror du har rätt, visst finns det absolut hot, men för att ta ett exempel, det finns en väldigt intressant diskussion i undervärlden om när det gäller utpressning och DDoS-attacker, där man måste skala ner sin DDoS-attack så att man inte slår ut infrastrukturen fram till sitt mål, därför att då kommer paketen fram till målet, va? Och det vill säga även de som sysslar med utpressning måste begränsa sig lite för att kunna faktiskt komma fram med sin utpressning, men som man själv skyddar infrastrukturen. Nej, men det är klart att det finns en hotbild och det finns en risk mot att sluta ekonomiska system, absolut. Men jag tror också att det finns en risk i att man målar upp en enorm risk i det här och att internet, oklart vad det är under attack och det här kan slås ut. Men det är det jag försöker säga. Jag tror man måste ha klart för sig vad de strategiska målarna för det här är. Och som du ser, en attack på ett ekonomiskt system, det kan ju vara ett strategiskt mål man vill skydda. Men det är bra, det är ett bra exempel på ett mål. Men då måste vi börja med att definiera det här är de risker och vilka hot som finns mot dem. Och sen försöka bygga system från det. Och det har vi inte då. Ja, Kenta. Då tänkte jag ställa en liten annorlunda fråga. Jag tänkte att ni skulle svara var och en för sig. Vilket är den hot som ni bedömer är reellt ett hot som ni själva är lite så där oroliga för? Om jag får börja så skulle jag säga handhavande fel. Det har vi sett varje år i Sverige, tror jag, att någon typ av fel som är skapat av en människa. Ja, handhavande fel är det ens. Ja, det är det otroligaste. Jag är nog inne på samma linje. Alltså misskonfigurationer, klanterier överhuvudtaget. Vi har ju följt det här under ett antal år, va, och tittat på vad som kommer ut av händelser. Och där är det ju en lång följd av klanterier helt enkelt som ställer till det tekniska systemet. Mm. Jag håller nog med. Makronivå, handhavande fel. Mikronivå, grävskopor. Ja, grävskopa är också ganska vanligt. Det är inte samma kategori som handhavet fel kanske. Men... kanske odokumenterade kablar som man börjar gräva på. Ja. Ja, har vi några fler frågor? Där. Maria. Tack så mycket. Det är Maria Häll på Näringsdepartementet. Jag tänkte dra en liten parallell till den session som jag faktiskt själv var med i här innan, som handlar ju om ett stabilt och robust internet.
som hänger ju rätt mycket ihop med även de här sakerna. Så jag tackar så mycket för tre väldigt bra presentationer också för den delen. Jag tänkte nu, Curtis, när du nämnde ett antal hot och hotbilderna ser olika ut i olika länder. Man kan inte applicera en händelse på från ett land eller ett område till ett annat och så vidare. Och sen så vet vi också, vilket vi fick höra tidigare här, att vi har ju ett antal övningar där vi övar olika situationer för att om det inträffar kunna vara bättre förberedda i någon form av samverkande system. Övar vi på rätt saker? Eller behöver vi liksom tänka annorlunda här? Det hade varit bra att få svar på. För det första övar vi, och det är väldigt bra, för det är långt ifrån alla länder som övar. Det är ju svårt att göra övningar på något som är realistiskt, så är det ju. Kunde vi göra det så hade vi kunnat lösa problemet från början. Liksom. Men ja, det tycker nog man kan säga. Visst finns det brister, visst finns det saker man kan önska sig mer om och så vidare. Men man måste ju variera temat hela tiden och så vidare. Så jag tycker nog det är bra. För jag tycker det är bra att vi övar. Så sen, som sagt, det är ju påhittade scenarion. Alltså, jag menar, det är klart att det var det. Va? Men just det vi övar är ju faktiskt ganska unikt. Det är inte många länder som övar överhuvudtaget. Och det tycker jag är väldigt, väldigt bra också. Jag kanske ska lägga till i det här sammanhanget att ibland så inträffar det ju saker sånt som man kanske har övat då, men inte alls säkert, utan det är ofta helt oväntade saker som inträffar. Då brukar alltid komma en journalist i luren och så vill ha det här pratminnet att myndigheten är djupt oroad för vad som har hänt och situationen i Sverige och så vidare. Jag brukar säga det att olyckor inträffar nästan förr eller senare, nästan alltid, alltså förr eller senare inträffar en olycka. Vi kan aldrig gardera oss mot det. Däremot vad vi kan göra, det är att förebygga. Fundera på var går det att sätta in förebyggande skydd. Fortsätta genom att öva. Och på så sätt så står vi i alla fall inte total överraskade och handfallna den dagen olyckan verkligen inträffar. Det är lite grann av det vi jobbar med på MSB. Men det är väldigt negativt och intressant. En sak man ska komma ihåg i Sverige också att vi har ju ett faktiskt ganska bra samarbete mellan operatörerna på en rent praktisk nivå. Alltså, och mellan myndighet, operatörer och så vidare. Det finns ju, och dessutom övrar vi det här. Och sen kan vi ju, frågan är, övar vi på rätt saker? Jag tror det är sämst viktigt vad vi övar på egentligen, om jag ska vara helt ärlig. Det faktum att vi övar och att vi lär känna varandra och att vi har informella kontaktvägar tror jag är guld värt. Alltså, och det är ju väldigt få länder som gör det här överhuvudtaget. Det tror jag är jättebra visst. Jag har en fråga. Ola nämnde ju bland annat att elförsörjning kanske är det viktigaste på lite längre sikt om det skulle hända någonting med Sverige i kris. Finns det tillräckligt med samverkan mellan de olika branscherna här? Vi har ju samverkan mellan operatörerna, men har vi samverkan brett? Ja, vad ska man säga? Det här är ju något som övats upprepade gånger i PTS regi bland annat. Va? Och det här är ju också är något som vi har sett för ett bra tag sedan. Alltså just det här ömsesidiga beroendet el-tele. Så det ligger ju i fokus för det vi studerar och övar idag. Har vi några fler frågor i publiken? Mats Duberg, förstår vi vad som skulle hända i samhället om det blev en sån här osannolik kollaps av internet i Sverige? Du menar hur mycket mer produktiv vi skulle bli? Till exempel. Fler barn. Vi ser ju små händelser hela tiden. Men vi är ganska vana vid att se händelser i vårdkedjan, till exempel journalsystem som dyker i backen under någon dag eller två, ett helt landsting som slogs ut av virus för några år sedan och så vidare. Och på så sätt så kan vi ju se effekterna inom olika delar av samhället. Lyckligtvis inträffar det inte över hela samhället samtidigt. Men ofta ser man ju alltså att speciellt när man går ner på kommunal nivå så ser man ju att verksamheten fortgår ju ändå. För där har man ju förmåga, man känner sin egen verksamhet, man kan övergå till manuella rutiner. Och sen kanske det är lite återställningsarbete för att komma igång igen. Jag kan nog tänka mig att situationen kommer att vara värre på 5-10 års sikt i takt med att man suger åt sig risk.
Man tror att man ska rationalisera, men i själva verket köper man på sig mer risker. Man sparar pengar, men ökar risken för att en större katastrof inträffar om 5-10 år. Och det här när man har till exempel inte bara börjat skanna in alla dokument och lagra dem, utan också rensat bort de som kunde sköta det manuellt. Kanske dessutom outsourcat utan att ha ordentlig kontroll på upphandlingen och så vidare. Då utsätter man sig för en större risk för att något händer. Och den utvecklingen måste vi hålla ett öga på. Några fler frågor? Annars har jag en till. Kanske till Svante. Var finns de största förbättringarna att göra i den svenska infrastrukturen? Om man tittar på kanske idag vart pengarna går någonstans. Ja, det var nästan en 10 000 kronors fråga till. Jag menar, vi kan gå i den botteninfrastrukturen, det fysiska länknätet. Där finns ju robusthetsåtgärder. Exakt var de ska sättas in idag är jag inte helt klart över. Det får du gå till PTS och fråga efter. När det gäller internetnivån, där har ju vi på MSB anslagit pengar nu för att stödja DNSSEC till exempel. Och det tyckte vi var viktigt, och det tycker uppenbarligen Internetstiftelsen också på .se. Så det är väl ett exempel. Nej, jag kan inte komma på fler på rak arm, men uppe på tillämpningsnivå. Får jag svara sig samtidigt? Ja. Jag tror att det man absolut kunde bli bättre på, det är att lära myndigheter och offentlig sektor handla upp saker. Det tror jag. Vi kunde ta alla pengar MSB har för att göra på det, så skulle vi komma mycket, mycket längre faktiskt. Så vi kunde säkra alla kommuner, landsting, konstiga myndigheter och webbplatser som inte fungerar. Det skulle vara en otroligt robusthetshöjande åtgärd. Det är bara att börja. Tack. Ja, vi har en fråga. Jo, jag undrar det här med att företag väldigt mycket samhällsviktiga centraliserar sin serverpark och kanske till och med flyttar utomlands och sånt här. Istället för att ha då ett lokalkontor med kanske någon liten server där. Va? Hur ser ni på det där? Är det också en sårbarhet som blir värre? All centralisering kan ju innebära sårbarhet, lägga alla i samma korg och så vidare och dessutom lägga dem på stort avstånd. Men jag tror inte att vi generellt har något att invända där. Vi ser ju också en utveckling som kan ses som en naturlig väg i centralisering. Att man vinner väldigt mycket fördelar genom att skapa moln och så vidare. Och så vidare, va? Sen finns det alla anledningar att fråga sig, finns det en gräns här? Ska man till exempel sätta gränsen att statliga myndigheter inte får molnbasera utomlands till exempel? Eller att man har en vissa rutiner när det gäller skydd av personuppgifter och annat. Va? Men centraliseringstendensen, har vi bara tillräckligt goda nätkommunikationer och tillräcklig redundans, så finns det all anledning att applådera utvecklingen. Vi ska inte gå emot den. Jag vill hålla med Svante. Jag tror att det är betydligt mer robust att ha en centraliserad tjänst med fungerande backup och fungerande system och så vidare än att ha spridda filserver på lokalkontor som ingen vet vad de gör eller aldrig patchar det och dessutom saknar backuper. Jag tror absolut att det finns en vinst i det. Det kan finnas för att man ska aldrig generalisera. Oj, nu kommer frågorna. Ja. Ja. Patrik. Jag råkar ju sitta på lite dåligt ställe för att få mikrofonen. Men i varje fall, jag tror att problemen är att för det första så är folk väldigt efterkloka och väldigt, väldigt duktiga på att säga här gjorde de fel. Som till exempel problemet som IP-only fick i morse när ett linjekort brann. Allting är redundant, men för att göra routingen enkel, det vill säga minimera risken för handhavande fel, så finns det ett svag punkt, nämligen linjekort. Och hur fet chans är att ett linjekort brinner mitt under internetdagarna? Det är som, ja, ganska hög. Det är rätt hög, eller hur? Ja. Den andra saken som, så att det är lite orolig för, alltså att vi inte är beredda att betala det som, alltså folk betalar inte för den redundansen som de egentligen kräver, som det visar sig att folk krävde när de väl liksom, när väl någonting hände. Och så är alldeles för många alldeles för efterkloka.
Det andra som jag är lite nervös över, det är att vi i Sverige inte haft någon diskussion om vad som är viktiga tjänster. I Estland, där Curtis och jag jobbade en del hands-on, framförallt Curtis, så visste man redan från början vilka tjänster som var viktiga, och därmed så kunde folk mycket lättare hjälpa till att göra restaureringen. Det var till exempel mycket viktigare att folk kan ringa varandra än att man kan kommunicera med myndigheterna eller tvärtom. Här i Sverige tror jag att vi tycker att det viktigaste är att det kommer ett väldefinierat meddelande från staten ut till medborgarna på något sätt. Alltså viktigt meddelande till allmänheten och sådär. Det tror jag är viktigast, men det vore ju trevligt om vi kom överens om det. Det tror jag i alla fall skulle kunna göra övningarna betydligt bättre. Sen sista, jag undrar om ni har några kommentarer på det. Och sen det sista är, till exempel, det kanske är viktigare att folk kan nå aftonbladet.se än riksdagens webbsajt. Okej. Okay. Och sen som sista grej då, som man ska försöka komma ihåg vad det är när det var... Vi stoppar det. Jag kommer inte ihåg det. Ja, vem vill svara? Man kan väl allmänt säga att det är just det där att definiera vad som är de viktiga tjänsterna. Det är, inom varje organisation är det ett stort elände. Därför att varenda liten organisationsdel tycker ju att just deras tjänst är den absolut viktigaste i alla lägen. Och när man sedan expanderar det till någon slags samhällsnivå, Då börjar vi prata om diskussioner som kan bli väldigt långdragna. Man lyckades i Estland, varför kan inte vi lyckas? Det är min fråga. Nu kommer jag på vad det var. Jag tycker också övningar är bra, men i fortsättningen skulle jag vilja se alla vara med på övningarna. Det saknas för många, oavsett vilken av de två serierna övningar som jag ser pågår för närvarande. En fråga tillbaka om Estland. Vilka var de viktigaste tjänsterna i Estland? Ja, man kan, i varje fall två av dem som kanske förstår lite hur de tänkte. Det första var att bankomaterna måste fungera så att folk alltid kom åt kontanter. Och det andra att folk kunde ringa varandra. För att om det inte fanns något ljud i radion, tvn var inte igång, man försökte ringa sin kommun och allt vad det nu var för någonting, så, och ingenting funkade, då ringer man sin mamma eller mormor eller barnbarn. Och om de då svarar telefon så håller sig folk fortfarande lugna. Det där visste operatörerna redan från början, och man behöver inte ringa någon central organisation och fråga. Det tredje var att presidentens webbsajt skulle fungera. Just det är en av målarna av attacken, man ville kunna påvisa att statsmakten faktiskt fungerade. Och det var en fungerande stat. Och det var också väldigt viktigt för dem. Så pass enkelt var det, och det visste alla, och då behövdes det ingen samordning under krisen. Det behövdes naturligtvis, men det var väldigt mycket operationellt som kunde hanteras utan någon central samordning. Jag kan väl kommentera det här då och säga att det här är en het potatis i myndighetsvärlden, alltså prioritering av samhällstjänster. Vi har just nu ett projekt igång som heter Styrel, som indirekt kommer att leda till att man avslöjar sina prioriteringar. Va? Hur högt värderat är vårdsystemet, till exempel sjukhuset Porten i förhållande till industriprocessen som tar en vecka att starta upp och liknande. Va? Men det är svåra avvägningar naturligtvis. Vi får gissa att det här styrelarbetet småningom kommer leda till någon form av resultat som kan överföras även till kommunikationer. Det viktiga är att ha gjort det innan det händer. Faktiskt. Så det är bara att ta ut den där pärmen och tala om det här är det vi prioriterar. Så att, och när det väl slår till så är det, då är det liksom så dags. Tack. Har vi någon sista fråga i publiken? I så fall tycker jag vi tackar talarna. En applåd. Och så har jag några gåvor också till talarna.